För att kunna bygga effektiva varumärkta möten måste vi få veta hur du vill jobba och på vilken nivå du vill lägga din profilering. Vårt första steg blir att göra en analys av ditt företag och vilka möten som företaget skapar under ett år. När vi fått en bild av uppgiften så får ett team ta fram ett första förslag på hur vi konkret tror att du bäst kan integrera ditt varumärke i dina affärsmöten. När vi nått fram till vad som ska göras så börjar inköpsarbetet. I dialog med dig tar vi fram fysiska prover på de profilerade produkter du valt. Vi lägger mycket stor vikt vid att de produkter vi tar fram via våra huvudleverantörer är producerade utifrån högt ställda etiska och miljömässiga krav. Många av våra kunder har olika önskemål kring logistiken. Man kan till exempel ha verksamhet på flera håll och vill ha hjälp med lagerhållning och webbaserad beställningsfunktion. Eller så vill man ha hjälp med förpackning och distribution i samband med till exempel en kampanj. Vi har hög flexibilitet och resurser att hjälpa dig med det mesta. Viktigast i hela processen är att du känner att du får en bra och mycket prisvärd service så att dina varumärkta möten flyter på friktionsfritt. Vi är noga med att följa upp varje order och att finnas nära till hands om nya situationer uppstår. Snabb responstid är ett måste idag och vi vill vara bäst även på efterservice.